Manu. Tää. Filmar när jag sitter och käkar här. Ja. Filmar när jag äter. Gin kaffe här, imlar det. Jag ska ha. Ska du visa det där för dina släktingar sen? Din mamma. Ja, jag ska lägga i YouTube. Jag lägger på YouTube. Men gud, nu blir jag kändis. Du tjänar 4 000 förra gången. Nu blir jag kändis. 4 000? Vad? Den klapp. Nej men, du var bra. Du får 4 000. Inte nu. Förra månaden. 2 000 förra. Du visar 4 000 en gång. Den... 28 då. Senare. 28 då. Senare. Så det kommer före månaden. Nej, nästa månad. Vad kul, vad kul. Men det var ju jättebra det. Jag tjänar ju 10 000 kronor. Det är jättebra. Bara för att man lägger ut filmer. Reklamintäkter. Ja, det kommer reklam. Ju fler som tittar desto... Då kommer det reklam. Får du mer reklam på en serie. Och kuyga lön YouTube ค่ะ. Knipp någon nung. Akad di lai. Men vad heter det? Din sin brorsa så där sitter och tittar på det där då. Nej, inte mycket brorsa, kanske mamma. Mamma din har bil. Ja. Hon har det. Hon har YouTube och så där. Ja. Ja ja. Bang bang. Ska se i mer ค่ะ, bưng ju barn. Och moster. Moster. Ja, hon kommenterar ibland. Men bor hon också där i? Ja, det är mamma by. Samma by. Lite bättre ställt. Både hon och han spelar golf. Och golfsbäver. Spelar golf. Hon har lite mer ställt, bättre ställt. Men mamma din har fått det lite bättre nu va? Ja. Rusta hela huset. Det är nära. Ja, det var nära. Ja, det är jättehög och den tankar gång sång. Bara så till alla papp. Var lite tank tam ค่ะ. Vi vill ha kip het. Vi tank sång. Ni hinn kun mörd. Vill du ha någon mer? Vill du ha någon mer vår rullar? En så rullar. Ja, det här tar hem. Kan du äta imorgon? Ja, det vill du säkert ha. Dig dig. ร้านมากร้านปอเปียหลายก็ไปกินแฮมเบอร์เกอร์ว่ะโอ้ซึ่งนี่ซิตเตอร์มันแฮร์อะไรสกีเตอร์สกีเตอร์หัวอะไรอย่างเงี้ย